Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Let's Play Star Fox Zero. Och vi är i Corneria för andra gången faktiskt. Och får se om det är... Jag kommer inte ihåg, är Venom efter Corneria här så... det är klart att Venom var lite lång bana kanske. Och sen så ska det vara credits och sådana saker. Så det kanske är bättre... Om det är så att det är Corneria nu och sen Venom och sen är det slut då. Är ju frågan om det är bäst att göra färdigt det nu. Alltså spelet i detta avsnittet eller om vi tar ett avsnitt till. Vi får se hur mycket tiden är. Jag kanske failar grovt på den här mannen. Det finns faktiskt stora risker att jag gör det för att jag... failar en hel del när jag spelade detta första gången. Så att, och jag menar, kolla bara hur mycket jag har tappat i liv. Det är löjligt det. Jag hade velat egentligen ha en snabb knapp för barrel roll. Det har varit mycket lättare egentligen. Jag hade velat ta den på ZL eller... Ja, den var ju bara en bomb. Ska vi se. Jag vet att det finns en boss här nämligen på den här banan som är lite jobbig. Här för mig. Kolla hur mycket jag tappar i liv. Alltså det är helt otroligt. Jag dog direkt. Jag tror jag får klippa. Kommer snart. Då ska vi se. Nu tappade vi Peppy faktiskt. Det var inte jättebra. Men nu har vi lite mer liv för att jag faktiskt barrel rollade. Väldigt mycket genom banan. Skulle ha barrel rollat mycket mer egentligen. Än vad jag gör när jag spelar Star Fox. Jag kanske hade till och med kunnat klara mig bättre på Starwing då. Oh, den där tar vi gärna. Det måste jag prova faktiskt. För det är sånt där spel som typ... Det är väldigt kort att spela igenom. Och typ hade funkat egentligen om jag hade typ spelat igenom det spelet på Let's Play. Så hade jag haft det också avklarat på min kanal typ. Då hade jag klarat av 3 stycken Star Fox-spel. Star Fox Assault kommer jag nog även spela på min kanal någon gång också. Star Fox Adventures kommer jag faktiskt inte att spela. Jag var inget stort fan av det spelet. Jag klarade ut det men... jag tyckte inte riktigt det var så jättekul faktiskt. Om jag ska vara helt ärlig. Star Fox Command. Ja, det är på DS. Och jag vill helst inte spela det på emulator eller någonting sånt där. Så att, plus att jag, Star Fox Command var jag inte heller så jättestort fan av. Så om jag ska göra någon typ av typ rankinglista på Star Fox-serien. Och då räknar jag inte med typ Game & Watch klockan eller Star Fox Guard, för jag, Star Fox Guard ser jag som ett spin-off-spel. Det är nog många andra som ser det också som ett spin-off-spel. Och då skulle det vara Star Fox 64 1 och Star Fox Zero 2, Star Fox Assault 3, Starwing som 4. Och sen sätter jag faktiskt... Jag sätter faktiskt Star Fox Command som 5. Och sen sist Star Fox Adventures. Jag var inte jätteimponerad av det spelet, om jag ska vara ärlig. som sagt, det var inte min kopp av te, eller vad man säger. Cup of tea. Oj, okej. Nej, vad gör jag nu? Upp igen. Let's finish this. Kommer den här stora roboten nu? Som vi ska typ... landa på... ska se. Eller landa på, man ska typ först skjuta honom nu. Ja, precis. Nu kommer den roboten.
Den här hade jag lite problem med när jag spelade första gången. För att jag typ hade ett problem med att landa just i slutet där när man ska typ deaktivera. För att man ska typ deaktivera i hans typ bak till det. Kan ha fel. Nej. Hopp. Just det, det var det där som jag tyckte också var lite jobbigt om hon skulle slå. Så jag får vara lite längre bort kanske. Ja, den där ringen. Tack. Nej, så det är min rankinglista på Star Fox serien. Serien. Star Fox-serien faktiskt. Men sen så kan jag inte, jag kan inte sitta här och säga att Star Fox Zero eller Star Fox, men hallå, Star Fox Adventures är ett dåligt spel. För att det finns ju säkert andra som tycker om det, liksom att det är deras stil och sånt där. Det är bara att jag personligen inte är så ett stort fan av det. Just det. Inte var så nära. Alltså varför sätter han sig i den X? Wow. Men mest för att jag tar skada. Kan jag få, där finns en sån silver. Alltså jag skulle behöva typ hosta till någonting. Så kanske. Det räcker långt, hoppas jag. Det är ju inte optimalt för mig egentligen att spela in när jag är så här hostig. Men vad ska jag göra samtidigt när jag är sugen på att spela in? Alltså jag, det är så svårt för mig att veta hur jag ska. Jag borde inte flyga så nära honom egentligen. Barrel roll, barrel roll. Okej, den vill jag också ha. Tackar. Finns några mer silveringar? Okej. Flyg in väldigt nära. En close-up. Ska se. Okej. Så om jag gör så, så borde jag kunna klara av detta. Jag får bara... Han typ springer efter mig. Och... Okej, han såg mig. Och så vem... Ah, ta skada. Jag får att det finns någonting här inne. Nej, jag vågar inte utfall att jag bara krockar i väggarna och allting. Barrel roll. Nej. Det är alldeles för nära. Okej. Ska vi se. Nu kan jag nå. Så. Nu kommer denna grejen här. Som jag hade lite problem med faktiskt. När jag spelade igenom första gången. Och det är att jag ska landa på hans bak, hans bakdel. Vi ser att det är en lucka som har öppnat sig där. Nu ska vi se om jag kan lyckas med det. Nej, jag ramlade av. Okej. Okej, nu gick det faktiskt mycket bättre än första gången. Jag kanske fokuserar lite mer också den här gången än vad jag gjorde. Jag trodde faktiskt att det var mycket lättare då, så då typ jag blev lite careless också, så att careless whisper. Nej, men... Mission complete, så där klarar vi det. Jag ska se här nu om det är Venom eller om det är någonting annat emellan.
Andross. Det hade varit roligt om någon hade sagt Andross en tredje gång också. Jag vet inte varför de skulle göra det, för att en sa Andross och sen så frågade de Andross. Men det hade varit roligt om någon hade sagt en tredje gång också. Jag vet inte varför, men... Jo, men nu åker vi ju in dit. Då borde ju... Borde vara sista banan nu, va? You want to use so far and continue on to Venom. Yes. Så nu är vi ju här. Då borde ju jag kanske ta detta i... Jag får mig att vara lite längre just den här sista biten, så det kanske är bättre om jag fokuserar på att... Ja, vi kör lite till så får vi se vad som händer. Vi kör lite till. I så fall kanske sista avsnittet blir lite kortare eller någonting. Jag vet inte. Alltså det är så svårt att prata när man känner att skulle jag prata så börjar jag hosta helt plötsligt. Kan jag flyga eller? Eller ska jag bara vänta tills... För jag får med att vi ska möta även Starwolf dem, va? Det är gänget. Nej, det gör jag inte. Jag typ åker hem istället. Tänk om man hade haft det valet, bara ja eller nej. Det är typ som i Ocarina of Time. Jag fattade aldrig det med Ocarina of Time när jag var yngre. Så står det ju typ så här: vill du ta dig an detta, typ när man kommer till Deektree. Så får man ju valet ja eller nej. Och ja, oftast så väljer man ju ja, självklart. Men jag valde nej en gång när jag var yngre. Helt plötsligt kunde inte jag prata med Deektree mer. Så jag fick typ starta om spelet. Det tror jag att det är väldigt tidigt när jag spelar det. Det kanske är någonting jag har missat, att man kan prata med Deektree igen, men jag har aldrig fått något riktigt svar på det där, om det går. Något jag borde prova igen kanske. Jag menar, det var ändå 10 år sedan det hände. Samla på lite ringar. Egentligen kanske skulle jag spara de ringarna. Vad är vi ute efter? Är det inte sen när vi ska typ gissa väg eller något sånt där? Ja just det, är den här eller? Någonting vi ska skjuta. Ska se, vi får leta runt lite. Helt osäker på vad vi ska göra faktiskt. Så är det när man spelar spelet en gång. Nej men, där ska vi nog hitta. Jag har för mig att det tog inte så lång tid för mig att hitta detta. Ja. Vänta, menar du den här? Okej, vi följer... Okej, nu ser jag vad vi ska göra. Oj. Jag såg inte den första. Och sen så gör man. Cockpit view. Så. Och sen så höger. Jag typ krockar in i väggen också. Sådär. Nu ska vi se vad som händer. Jag missade ens att det fanns en lucka överhuvudtaget. Kan man... Det skulle finnas en snabb knapp att komma ut istället. Nu kommer jag säkert gå vilse. Det är så typiskt mig och spel. Det går vilse så lätt. Okej, nu, jag hittar rätt. Det var inget. Bomb.
Då borde vi kunna åka ner här nu, va? Där, nu kommer Star Wolf här. De är ganska coola faktiskt. Den förolämpningen. Ska vi se här, nu ska vi skjuta. Det här kanske bättre och... Att barrel rolla typ. Vad det är, va? Det fläktas. Så får jag bara vinklar eller barrel roller kanske. Jag blir så fokuserad på detta nu faktiskt, för jag är så osäker på detta. Jag vet ju vad jag ska göra, jag ska faktiskt skjuta med, men jag är rädd för att jag ska dö. Det är så jobbigt när det låter där från spaken hela tiden. Jag kan tänka mig att det låter väldigt irriterande på video. Varje gång jag barrel rollar. Vänta, det är kanske bättre att bara... Ja, lycka till och typ sikta medan man barrel rollar. Okej. Ah! Okej, vänta, vi tar X och sen så... Alla har inte de där skeppen. Eller de där... typ hundarna, eller vad det är för någonting. Hunter, som de heter. Det ser inte bra ut just nu alltså. Finns någon silvring här någonstans? Ja, det gjorde det. Tack. Jag får med att jag såg någon silvring också. Inne på... Eller, vi är på ett helt nytt ställe nu, så att... X. Jag tar ut en och en, kanske är det lättare att fokusera som på. Nej, vänta, nu är vi ju här. Här kanske jag kan hitta någon. Med silvering eller någonting. Eller kanske inte. Kanske inte, förresten. Ah, nära nu. Och ingen silvering. Där har vi honom. X. Som sagt, skulle jag dö så får jag överklippa. Skulle vara skönt att klara av detta på första försöket, men... Okej, okay, nice. Klara Pigma. X. Jag måste typ såhär säga vad jag, vilka knappar jag ska trycka på också. Det är en guldring. Men... Typiskt. Jag blev lite för greedy där egentligen. Jag kanske ska klippa tills jag väl klarar dem istället. Eftersom jag blir lite tyst. Kanske blir lättare så. Ja, jag tror jag gör det. Okej, så. Nu är jag färdig. Problemet är bara att jag märkte nu att jag har typ... Jag har bara detta livet kvar. Så jag hoppas inte att jag failar lika mycket mot Andross. Lika mycket som jag gjorde första gången. Hoppas verkligen inte det. Men jag funderar på om jag ska avsluta avsnittet här faktiskt. Corridor of Illusion. Jag tror jag avslutar avsnittet här faktiskt. Så i nästa avsnitt så klarar vi av spelet. Tack så mycket. Hej då.